Då är Cheytan tillbaka. Ja, yeah, <laughs> Så vi får se hur det går här i dagens avsnitt. Um, men uh, vi har ett väldigt intressant avsnitt skulle jag vilja påstå. Yes. Vi kan ju ge lite background story till det hela. Ja. Vi, det är ju som så här att uh, vi har varit igång ett tag. Det har vi. Mm. Det har vi. Och, och jag tror att en del av uh, lite av framgången är för att vi varit ihärdiga med att inte glömma att nämna prenumerera Lika, kommentera, dela vidare så att vi kan fortsätta att sprida det här äh, äh, materialet ut till folket äh, yes. där ute. För vi börjar märka av det lite lokalt också, att det har fått en, eh, en spridning. Ja, absolut. Senast i fredags så satt jag och käkade lunch efter salatul juma här mm. på Kroatay, på Möllan. Mm. Jätte-jätte-jättefin thaimat förresten. Mm. Eh, och en, en kille han satt på andra sidan eh, restaurangen, så han kollade lite så konstigt. Och du vet hur Malmöfolk kan vara, ja, ja, ja. både han och jag. Ja. Så han kollade lite så i min värld, konstigt på mig. Och ja. jag tänkte, Men, vad vill han nära Sen så kom han fram och det enda han så sa var bara, bara skitgrymt jobbat med er podd. Fortsätt så. Ni har mycket um, backup bakom er som ni inte ser. Det kommer fortsätta utvecklas, men ge inte upp. Ja. Och Jag bara sa tack för att du säger det, för mm. du hade inte behövt säga det. Mm. Um, så, alhamdulillah, jag har upp... upplevt många sådana. Jag har ju ändå varit en ganska offentlig figur. Jag känner väldigt många, många känner mig mm. i Malmö men det, jag har aldrig upplevt något så här mycket. Så pass? Är uh, next level? Det är next level, uh. utan tvekan. Uh, shabab, ungdomar, uh, bröder uh, mm. och alla möjliga som bara kommer fram och mm. vi är med liksom, bara mm. kör på. Grymt jobbat. Mm. Alltså, så mycket. Mm. Till och med min fru blev chockad sist. Inne i affären, liksom... som bara... jag vill bara säga till dig att eh, riktigt bra jobbat och mm. vi är med er. Alhamdulillah. Så att... Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Väldigt mycket sånt. Men just poddmässigt, har mm. du upplevt typ eh, kritik åt andra hållet? Nej inte jag heller. Nej, faktiskt för inte. Om, om det har kommit kritik så är det sådana som ändå aldrig har hållit med oss i någonting. Och det förstår nej, man ju. Yeah, yeah, det förstår yeah, man yeah. ju. Men, men det, det finns säkert. Mm. Men och jag tror inte de kommer till mig direkt och nej. kritiserar nej, så det är här. Sant. Kanske. De svär ut där bakom de hörnet som, de, nej, ja, men de som är nära till oss hade nog ändå sagt eh, ja, men, är yeah. det inte lite för så det ena eller det andra. Men jag har faktiskt inte fått det där. Yeah. Utan, eh, Elhamdullah. Inte för att jag inte varit kritiserad innan. Innan så har folk kunnat rikta yeah. kritik. Och så. Och jag, jag folk vet ändå att jag tar emot kritik om den är konstruktiv mm. och liksom mm. ges uppriktighet. Och så vidare så, eh, Men alhamdulillah det, det har varit, alhamdulillah det har varit... Jag har varit överraskad. Faktiskt. Det har varit så, så mycket yeah. respons. Ja, men det är jättekul. Ja. För uppmärksamheten kommer ju i många olika former. Det det. Eh, det det. Om det inte så är att det är folk inom andra grupperingar inom islam som mm. är positiv, mm. för det har varit positivt därifrån, mm. så är det reportrar och journalister och det ena och det andra. Jag vill bara säga, det är även icke-muslimer som har ja, ja. varit ut i oss. Ja. Det är inte bara muslimska ja, ja. ungdomar och bröder ja. och systrar utan det är även många icke-muslimer. Ja. Det har varit kanske den största överraskningen. Jag vill, jag vill rikta en särskild hälsning till en Eva som är kollega med Aslihan för att hon uppskattar vår podd väldigt mycket. Ja. Och vi vill inte göra henne besviken, så därför kommer vi fortsätta att kämpa och göra absolut, gott material. Absolut, och tacka för uh, ditt stöd. Verkligen, verkligen. Alhamdulillah. Uh, att det har kommit uppmärksamhet med hela den här uh, Elif Ali, SVT, mm, mm, fake news, mm, hela karusellen råder yeah, du ju inga tvivel om. Mm, uh, uh, Dagens... Vad heter de? Dagens Nyheter, Dagens Nyheter. Ja, DN. DN. Precis. Ja. Vi har ju samlat på oss meningsmotståndare men också en del fans kan man väl säga. Ja, Utan att upphöja oss själva. Nej, Så ett av våra största fans har skickat in lite tittarfrågor kan vi väl se det som. Det, kan man det, man göra. det är en man vid namn Niklas Orenius, precis. Och han är väl en av, jag mm. vet inte om man ska säga huvudskribenter eller huvudjournalister för just Dagens Nyheter. Absolut. Han har ju bland annat blivit eh, tilldelad Hedeniuspriset och i den världen så är han väldigt framgångsrik skulle ja, man precis. påstå. Och han skriver ju, han är ju väldigt duktig i alltså ja, ja. Sättet han skriver ja, ja. på är väldigt eh, bra och ja. eh, eh, även om man kan ha åsikter kring vad ämnet och mm. vad han väljer att ta upp och så mm. vidare. Mm. Vilka, och han kommer ju såklart från en eh, ideologisk politisk inriktning yeah. som, som det syns det. I, yeah. i det han skriver. Men själva sättet han skriver på och så vidare är ju mm. bra. För jag, jag har hört honom bli beskriven som en sekulär humanist. och eh, mm, Det är inte något jag har hört honom själv kalla sig, men nej, samtidigt nej. så sa han inte emot när han fick nej, denna beskrivning. Nej, nej, jag, jag vet faktiskt inte vad hans religiösa så att säga livsåskådning yeah. eh, är. Men han, någonting, man kan, eh, någonting man kan kritisera tror jag är lite hans hållning på Lars Wilks. Han var ganska stort Lars Vilks-fan, skulle man kunna jo, jo. kalla honom yeah. för. och yeah. eh, kanske inte riktigt Eh, såg spektrat utifrån ett, Han kommer ju från majoritetssamhället och ser ofta sakerna mm. från det perspektivet. Mm. Han, det är inte så att han kommer, liksom är någon som bryter de här egna Eh, ramverken utan han följer dem ganska, yeah. ganska bra. Jo, jo, definitivt. Jo, ja, alltså, Hela det här spektaklet med Lars Vilks var ju en ganska stor fråga. Så att ja, han var ja, där ja, också och precis. rotade. Det var egentligen inget konstigt. Nej, men, nej, men, som, det är, han är ju duktig som journal journalist. Ja, det måste man ge honom. Eh, eh. Han har ju kontaktat mig. Ja, ja. Han ju. Och det han Han vill, vi han vill ju, han vill ju göra en intervju. Han vill göra en intervju med mig. Men eh. det kan han kamma sig om. <laughs> Så kan man säga. Eh, han vill göra en intervju med mig. Eh, om, eh, han har redan skrivit flera gånger om mitt arbete, om amana. Mm. Han har varit stöttande, skulle jag till och med kunna säga och sätter som ett bra arbete och så vidare. Och jag tror fortfarande han tycker att mycket av det jag gör är bra. Mm. Även om han har invändningar mot det som jag avviker och Det är just det här. att eh, Hur mycket accepterar man av den andres avvikelse mm. från majoritetssamhället i detta fall. Då? Mm. Mm. Och det är en fråga för oss också som religiösa Hur mycket accepterar vi av avvikande mm. ifrån vår tro och så vidare. Mm. Det är en intern diskussion vi har teologisk och annat mm. kring de här frågorna. Men jag tror det är en större samhällsfråga och det är väl någonting han också mm. eh, vad ska man säga handskas med på något sätt. 100%. Med. Han, har, han har i alla fall eh, nått ut och vill skriva. Jag tyckte han Sist han skrev eh, om mitt arbete var eh, då eh, efter 7 oktober när det blev Eh, friktion inom Ammana och arbetet pausades. Mm. Jag tyckte inte det sköttes bra från mm. hans sida. Eh, där jag inte fick ett rättvist utrymme eller möjlighet mm. eh, att svara mm. eh, och agera. Eh, och, ja, men en del av de sakfrågorna kommer vi ju se i de Precis, här frågeställningarna. Han har varit ganska ivrig om att jag ska delta och säga att han vill göra ett reportage det var vad han har sagt i alla fall. Mm. Att han vill göra ett reportage om eh, vad som har hänt efter 7 oktober och eh, talar ganska mycket om muslimers representation. Vem representerar muslimerna? Mm. Det är vad han säger till mig mm. I alla fall. Eh, som journalist. I att Han vill tala om huvudfrågan. Då, vem representerar muslimerna och vad som har hänt efter 7 oktober? Mm. Eh, jag, jag tror han har... Han har faktiskt ett annat fokus med eh, reportaget. Ja, det vågar jag också tro. Jag, jag sa till honom jag får se eh, om jag vill ställa upp yeah. i reportaget eh, och skulle då återkomma till honom imorgon, måndag. Mm. Vi är söndag idag. Ja, idag är söndag den 14 april. Eh, och skulle då återkomma till honom imorgon om ett svar ja. om jag ska ställa upp eller inte. Mm. Och Jag bad honom då skicka frågorna som du är intresserad av mm. så får jag titta på det. Får jag återkomma. I, i sådana här reportage, vad man ska kalla det, så brukar man säga att man kan ofta se en röd tråd. Men eh, som vi kommer att se det är det snarare en regnbågsfärgad tråd genom hela detta. Det är ju det som är grejen. Det är där mm. jag tror fokuset kommer vara. Han har gjort ett reportage innan kring eh, det här med att lämna islam mm. eh, där jag också tycker att jag gjorde eh, fel alltså Sättet jag citerades så kontexten jag satt i var felaktig. Men oavsett eh, så tror jag den här gången vill han göra en liknande grej, men kring hbtq-frågor. Mm. Så jag tror det är där fokuset kommer vara och mm. inte på representation bara, såsom muslimers representation och inte heller ens på 7 oktober i sig. Ser du, kan man, ser du det lite som att han inte lyckades knäcka dig på förra punkten så vi testar med nästa? Jag vet inte om han är ute efter att knäcka eller inte, för, Nej, för men, ja, jag, jag vet ja, inte det. Ja. Eh, dock så tror jag ju såklart att han har en... Eh, dels en, en karriärs, ett karriärsmål såklart. Han vill ju få ut eh, scopes. Liksom, mm. Saker som kan slå igenom, som det kan bli snack om i media och så vidare. Mm. Eh, och... Eh, jag, vet inte, jag tycker man borde snacka om folkmordet eh, yeah. i Gaza och yeah. det som sker där. Yeah. Jag tycker det är där fokuset av media borde vara. Yeah. i Att avslöja och avtäcka det som sker där. Särskilt eh, om man och det, sig som själv... sker, det som sker här också eh, mm. om, kopplat till det som sker där. Ja, eh, men som vi kommer att se så är det, försöker man göra annat. Liksom, mm. Vinklar bort kanske ljuset lite grann, jo. fokuset. från det som begås av brott mot mänskligheten och mänskliga rättigheter. Och till att prata om liksom, i förhållandevis väldigt bagatellartade ja. aspekter ja. av mänskliga Sär, särskilt rättigheter. Särskilt i egenskap av humanism kan man tänka. Det kan man tycka och tänka. Men, men den här selektiva eh, ja. saken är ju någonting som har utmärkt. som vi kommer att se och Det kan vi ja. prata om när vi kommer ja, till Ja, men frågorna. vi kan väl hoppa in lite i frågorna tänker jag. Yes. Eh, för att vi ska försöka att stycka in det så bra som möjligt. Ja. Men eh, om vi börjar med en första fråga. Och ja. Detta är då frågorna som han ja. har ställt. Och Jag kommer att läsa det, dem så och, som han har formulerat precis, det. Och så mitt beslut, bara för att göra det tydligt, är att inte ställa upp i intervjun. <här> om ni inte fattade det. Ja, precis, att <här> inte ställa upp i intervjun. Men samtidigt inte liksom vara eh, så här... Helt eh, Utan vi svarar det. dem. Mm. Men, på vår egna plattform Precis. och det är det det handlar yeah. om, väldigt mycket, om, att äga yeah, sin yeah. egen plattform. Yeah. Och det är det vi vill göra och utifrån det så är det mm. här troligtvis den bästa kompromissen. Mm. Uh, om vi kikar på första frågan, den lyder följande. Hur skulle du säga, och uh, förresten, det här, uh, de här frågorna fick du skickade till dig utav Niklas Orenius precis. samt Hilda... Hilda har varit uh, en hans... Yeah. De har åt, Men de jag. Jag uh, undertecknade inte, men... Uh, det här utskicket till dig med bägge sina namn. Ja, så ja, det precis, är bara värt att tillägga, precis, så att precis. allt kanske inte bara kommer från Niklas. Jag, jag tror det handlar... Jag vet inte. Tror du han, jag... han har en praktikant med sig? Nej, inte det. Jag, det. jag tror det eftersom hon är den första som gjorde första intervjun artikeln. Ah. Så har hon, rent så här inom deras... Eh, jag har han på kroken! Nej, nej, inte så. Inom deras... Du vet när man, är ah, när man är försäljare. Jag fattar. Har jag en kund så kan en sälja inte bara komma och ta kunden. Yeah, yeah. Samtidigt så är han nog den, yeah. det mer kända är namnet mm. av de två och kan... Mm får mer genomslag hon, i media. Ja. Så de gör en, en kompromiss. att Hon får vara med i hon, hon skapade lidet och nu tar säljchefen över? Kanske. <laughs> Samtidigt, för att vara helt ärlig, jag, jag träffade ju de här. Mm. De kom ju hit till moskén. Ja, ja. Precis, de kom hit bara så här. O, oväntat, liksom, oväntat besök. Mm. Och jag bjöd ju in dem såklart. Alla är alltid välkomna till oss. Mm. Eh, och Det blev ett intressant samtal. Några andra bröder var här också. Uh, är det sant? Det jag har hört att du slängde en burka på henne. <laughs> Nej, <laughs> det, det får hon själv uttala sig Men uh, det, det var ett intressant samtal. Som han var tydlig med var inte en intervju mm. och skulle inte användas. Mm. Uh, i, uh, det var vad han sa i alla fall. Mm. Uh, och så det är det jag utgår ifrån. Mm. Men du vet, mm. uh, sen vet man inte hur, hur de håller sina ord och så vidare. Men i alla ja. fall, det spelar ingen ja. roll. Uh, det spelar mindre roll. Uh, och Jag tyckte att hon kom med väldigt intressanta mm. poäng. Mm. Och hon drog bland annat upp någonting jag minns inte vem hon refererar till men det är om decaffeinated minorities, så att säga. Alltså Vi kan acceptera de minoriteterna så, om de är uh, decaffeinated Alltså icke ka kaffeinfria. Okay. Så det som liksom, är det som sticker till eller det som mm. tar i lite grann, mm, mm, det vill mm. vi inte ha. Vi vill fortfarande ha kaffet, men yeah. utan yeah, yeah. Okay, yeah, uh, Och Jag tyckte att hon tror fram en bra... Hon ville, hon ville ha fram det här i artikeln. Liksom. Mm. Uh, för att jag, du vet, jag, jag ställde det här... Okej, okay, Majoritetssamhället är på muslimer om hbtq-frågor och liknande. Och Kan man med stad samarbeta med någon som tycker annorlunda? Bla, bla, bla. Men det gör man hela tiden med alla andra. Mm, exakt det, ja, har, men det har vi Kristdemokraterna, politiker, det ja. har katolska kyrkan som har samarbete med myndigheter och kommuner mm. och allt möjligt. Mm. Och som har liknande, till och med ibland mer... Mm. Eh, vad ska man säga? Eh, kon, eh, vad heter det? Ah, mer konservativa ja. åsikter ja. än vad vi har i saker och ting. Ja. Eh, så, att, eh, så man ser det här islamofoba elementet ja. Ja. i förhållande. Yeah. Det kommer igenom även tyvärr i Niklas frågor som vi kommer att se. Yeah. Det var lite också anledning till varför jag kände att Nej, men vi tar det här på vår egna plattform. Jo, men, uh, det tror jag kommer att bli bäst. Um, så om vi hoppar in på första yeah. frågan. Hur skulle du säga att Israels krig i Gaza mm. Uh, och Sveriges reaktioner på det har påverkat dig personligen. Vad ser du i din egen församling och bland svenska muslimer när det gäller detta? Uh, alltså kriget i Gaza har väl i princip uh, dels avslöjat uh, de man har samarbetat med som har talat väldigt starkt för mänskliga rättigheter mm. och för människors lika värde. Det har avslöjat att det där är inte allmängiltigt. Eh, att många utav dem faktiskt är selektiva och anser inte att alla är lika värda. Även om man säger det mm. så gör man inte det. Man förhåller sig inte till det i praktiken. Mm. Eh, särskilt i politiken, väldigt brett, nästan allihopa. Mm. Men även i civilsamhället, som ska sägas i Sverige vara en del av demokratins beskyddare och mänskliga rättigheters eh, talespersoner liksom mm. organisationer. Även de, i många fall, har fallit. Mm. Särskilt de religiösa icke-muslimska då eh, församlingarna och organisationerna. Ja. Väldigt, väldigt eh, klena ställningstaganden, om några alls. Ja. Många i princip indirekt rättfärdigar eh, Israels brott mot mänskligheten. och du vet Vi är inte ens så här att vi säger att ni måste erkänna folkmord. Mm. Men det sker massaker. det sker ja, döda exakt. av civilande som är värda att fördöma mm. som ingen av dessa faktiskt fördömer. Ja. Samtidigt som man... Har, du vet Jag har jobbat i det här länge. Jag minns hur vi gång på gång på gång av samma personer har antingen uppmanats eller utfrågats för och avståndstaganden. Mm. Ingen av dessa gör detta nu, mm. trots att våra regeringar är delaktiga. direkt eller indirekt. Sverige EU, är ju västvärlden i stort, men också stora delar av öst mm. och arabvärlden och mm. den så kallade muslimska världen och så vidare. Så att, eh, att Det är väl det som gasar kriget, kriget. folkmordet i Gaza har gjort är att avtäcka och att avslöja många utav dessa. Mm. För en tanke som slår mig, det, det blir lite ironiskt och motsägelsefullt nästan mm. när man samtidigt många gånger talar om att vi som svenska muslimer i Sverige, att vi skapar parallellsamhällen och parallellstrukturer som är skadliga för landet i stort. Mm. Men samtidigt så blir man ju inte behandlad alla gånger som alla andra och absolut inte, som vi nu ser, värderad på samma sätt som alla andra. Så för Precis. mig det blir lite hyckleri. Det, inte lite. Det, det här hyckleriet är väl väldigt framträdande. skulle jag säga, Det är väl det som har skett i, efter det här med Gaza. Och eh, eh, jag tror... så Politik, civilsamhälle... En tredje part som har avslöjats, mm. som jag visste såklart alltså, som, men som har blivit, det har blivit väldigt tydligt, det är ju media. Mm. medien är väldigt delaktig mm. i narrativet. Mm. Mm. Ett narrativ som inte grundar sig i objektivitet mm. eller någon slags neutralitet mm. eller ens mänskliga rättigheter. Yeah. Och det är ingen som kan Utan avfärda det är det israelers som, rättigheter mot yeah. palestiniers yeah. rättigheter. Yeah. Och det är, där det, har, det är där det har legat, narrativet har legat yeah. och detta är någonting som inte bara vi säger utan som dokumenterats yeah, och yeah. fastställts. Yeah. Men, mm. äm, det är nästan som att man blivit uthängd som en slags konspirationsteori och när man har kommit med sådana grejer. Men när vi, när vi nu exempelvis har det faktumet att, uh, vad heter de här, uh, den granskningen som gjordes på SVT, vad heter det nu, um, mm. de granskade ju ifall man har varit partisk eller inte i sin rapportering och det visade sig att de blev fällda, i att de har blivit varit partiska i sin rapportering. Så att det är nästan som att om du kommer med ett sånt statement att det här är konspirationsteorier, då är det du som har foliehatten på huvudet. Det blir ju så. Men Tayib, om vi kollar på nästa fråga. Då lyder den som mm. följande. Flera i Amena som vi talat med hyllar dina insatser genom åren. Rabinen säger att du nått fram till muslimska unga killar här i staden som uttryckt grov antisemitism och fått dem att ändra attityd och se judar som människor. Hur ser du själv på de insatser ni gjorde tillsammans, du och rabinen? Sen kommer den sista här. Är du stolt? <laughs> Så... Eh... Självklart, det, det har inte missat någon att jag har arbetat i frågan om antisemitism eh, och islamofobi. De här frågorna har jag ju, har ju varit, inte bara arbetat i utan drivit det väldigt starkt framåt mm. eh, och väldigt öppet. Till skillnad från vissa andra församlingar som du vet smuslar lite här och där, under bordet, har ja, möten... Det finns ju. Jag, jag, vet att det, jag vet exakt ja. vilka de är, och jag kan nämna dem till och med någon dag. Vi är inte där än. Men vi, jag vet, och jag, jag har varit i de eh, omständigheterna. Vi har varit väldigt öppna eh, och i vårt arbete och uppriktiga. Vi har sett samarbetet med det judiska samarbetet med eh, mot antisemitismen som en del av arbetet för ett bättre samhälle för oss alla. Vi har ju eget intresse av det. Mm. Det är inte bara att vi är eh, vad ska man säga? altruistiska och, och så. här mm. Mm. Vi har eget intresse av att ha ett bra samhälle mm. för oss alla. För muslimer, innan någon annan, och muslimer är min främsta, Eh, vad ska man säga, intressegrupp, det är yeah. de jag bryr mig om främst, yeah. först och främst yeah. såklart, sen resten av samhället. Och, tror... och den, den eh, samarbetet med eh, judiska församlingarna och, och eh, rabbinen bland annat, trots att, och där har jag i det här samarbetet varit väldigt varsam, eh, fast jag är väldigt tydlig i mina åsikter, jag har varit väldigt öppen rabinen känner till mina åsikter fullt ut. Mm. Det finns ingenting nytt som han kan överraskas av. Mm. Han har känt till mina åsikter, både om Israel och Israel erkännande, icke-erkännande. Allt det här mm. allt detta har han känt till väldigt väl. Eh, och Jag har haft, känt till hans åsikter. Vi har haft helt skilda åsikter. Mm. Men vi har sagt okej okay, vi lägger det åt sidan. Eh, Ni har era åsikter, vi har våra åsikter. Mm. Här är vi i Sverige och samarbetar för det som är bäst för Sverige. Mm. Eh, vi kommer inte lösa det som sker där nere. Eh, och, eh, vi får helt enkelt lägga åt sidan för det som finns i Sverige. Mm. Och eh, Det är väl så, det är den utgångspunkten vi har haft. Eh, är jag stolt? Det är ingenting jag, vi använder inte de begreppen islamiskt, att man är stolt. Men jag anser helt klart att jag, jag är nöjd med en stor del av arbetet. Det kunde ha gjorts bättre, mm. det kunde ha gjorts mer. Mm. Eh. Men man ska inte glömma bort att det var lite revolutionerande på ett sätt. För att ingen har gjort satsningar det det. ordentligt det på den fronten innan. Och det var kontroversiellt bland muslimer. Jaja, klart. Det var inte må alla som yeah. tyckte att det var... Yeah. Eller förstod yeah. liksom, nyanserna och detaljerna yeah. i det som yeah. skedde. Och vi, och jag har du. ju fått en del kritik yeah. internt på grund yeah. av det. Yeah. Eh, och särskilt av de som inte känner... Eller de som har emot mig i andra sakfrågor. Yeah. Yeah. Man utnyttjar det, man missbrukar yeah. den här frågan för att slå mot yeah. mig. Yeah. Yeah. Eh, så att den, det har jag varit väl medveten om, mm. men ändå tyckt att frågan är så pass värd och viktig att mm. faktiskt jobba med. Mm. Så att ja. mm. och Det, det går ju, hänger lite hand i hand med nästa fråga som mm. lyder Hur ser du på framtiden när det gäller hat mot muslimer och hat mot judar i Malmö? Är du orolig? Självklart. Självklart. Alltså samhället blir mer polariserat. Mm. Och. Man, man, man kommer försöka Och hitta liksom mer jag vet mer progressiva alternativ till att föra dialog och så vidare. Men de, de är för det första ofta fringe elements. De är inte eh, rotade, varken i det judiska eller muslimska mm. eh, civilsamhället. Eh, och jag tror inte de är... De kan gå in på samma djup och förändra i samma djup. Eh, och de utmanar inte majoritetssamhället. Det är kanske det Det som är. Det var det som jag tyckte var unikt för oss, och även rabbinen tyckte det. Att vi båda utmanade på något sätt majoritetssamhället mm. genom vår starka religiositet, våra konservativa åsikter. Det gjorde att det stack lite i ögonen Även att han var jude. Många muslimer tror att judar du vet, de kommer undan hur, hur som helst. och mm, så här, Det mm. finns en sån jargong. Eh, men det är inte riktigt så. Även om de kommer undan mer än vad vi gör. Ja. Det gör de, mm. det kan jag säga utav erfarenhet, i många saker i alla fall. Mm. Men när det kommer till just den här religiösa biten då trycker man på dem också från majoritetssamhället. Mm. Mm. Och det har jag fått uppleva i frågan om omskärelse Exakt. exempelvis och Exakt. andra sådana här frågor. Och folk eh, rynkade på ögonbrynen för att rabbinen kom också och ifrågasatte ofta varför kommer inte en i rabbin och du mm. vet och, så, och mm. hans eh, inriktning av judendomen har ju inte ens... De, de erkänner inte ens kvinnliga rabbiner som rabbiner. Han är den första till att säga kvinnans plats är i köket. <laughs> det, Nej, okay. det tror jag inte han säger. <laughs> jag men, skojar, men, det var lite överdrivet. <laughs> ja, men, ja. Men, men han, han är ju inte eh, en liberal progressiv eh, röst så att säga. Nej, det Och det utmanade majoritetssamhället. Och jag tyckte att det var bra. Ja. Det är det som behövs för att tala om verklig eh, mångfald. Mm. Utan den här koffeinfria Mm. Liksom kaffet, det koffeinfria kaffet. Mm. Eh, men eh, ja. Ja, ja. Nästa avsnitt här, med nästa fråga, en lite längre fråga. Mm. Eh, och, och då understryker vi här om att detta är vad eh, Niklas påstår att rabbinen har sagt. Precis. Vi har inte hört honom säga detta själv. Nej. Så vi lägger inte ord och det i det hans mun. Det kan vara mun. hans tolkning av rabbinen. Precis. Så, vi, ja. Precis, så bara så att ni är medvetna ja, om att vi ja. inte påstår det. Och det kan också vara som det ofta är. du vet Uh, att det är i en kontext av mycket som nämns, och, du vet, så plockas yeah. det som är lite kritiserande mm ut och bli mm. så. Det är inte yeah. för att skydda rabbinen eller så, utan för att vara uppriktiga och, och, och ärliga i det Precis. vi, gör. I frå är det vi gör. Frågan lyder då att Niklas säger att rabbinen säger, samtidigt att han känner en viss besvikelse apropå ditt agerande de senaste månaderna efter Amana, om dina uttalanden om Annel, eh, Ahmed Hodgic, och pride så säger han detta skadar verkligen förtroendet och tilliten som han byggt upp under flera år tillsammans med den judiska gruppen och det omgivande samhället. Mm. Rabin vi, kan, mm. vi kan säga, vi kan stanna mm. här först. Ja, ja. Eller vill du läsa hela? Vi kan läsa hela och ja, ja, sen okay, kanske ja, vi kan stycka ja. in svaret. Ja, ja. Rabinen säger att han fortfarande ser dig som en vän men säger också jag är också frustrerad över att han inte längre skapar något bra för framtiden. Att han inte bryr sig om den framtid vi försökt bygga tillsammans. Rabinen säger att Amana kanske måste byta namn eftersom namnet lite grann har solkats av ditt agerande. Vad har du att säga om det? Ja, och det här, innan vi går in på det, mm. det här visar en väldigt viktig sak. Jag har hittills inte blivit frågad av någon om vad jag tycker av judiska församlingens agerande. Mm. Eller rabinens uttalanden. Då mm. frågar jag dig det nu, helt enkelt. Vet du, jag är inte så intresserad. Jag, är inte så okay. jag bara vill bara lyfta fram det. Okay? Mm. Den judiska rabbinen öppet stöttar en politisk entitet. Alltså det, är inte, det handlar inte om religion längre. inte Det handlar inte om folkgrupp längre, utan det handlar om politik. Mm. Judiska församlingen och andra, andra judiska organisationer i Sverige öppet stöttar en politisk entitet som massakrerar civila. Mm. Som av de största mänskliga rättighetsorganisationer israeliska och icke-israeliska, anses vara en apartheidstat. Mm. Är du med? Alltså, det här är inte vem som helst. Nej, nej. Det är inte den här snälla demokratin som... Nej, nej. Det här är en bov. Mm. Enligt alla mänskliga rättigheters mått. Exakt. Okay. Och de har väldigt starkt samarbete och backar upp dem mm. offentligt. Ändå är det ingen som har frågat mig om vad jag tycker om deras agerande mm. i ett folkmord som pågår nu. Mm. Förstår det, jag ja, det är till och med folk som har skapat fördomar med att ja, men det måste ju betyda att Salahuddin är okej okay med det. Jag, jag tror inte någon går med, jag tror inte Så någon har det. den inställningen. Men. Tror du verkligen någon skulle ha den inställningen? Alltså med tanke på att du stod och talade för Palestina på Möllevångstorget ja. i Malmö. Sen ja. kommer någon tomte med en megafon ifrån våra egna led. Alltså bland ja, ja, muslimer ja, ja. och pratar emot och kommer med den ena och den andra anklagelsen. Jag hade inte blivit förvånad om någon skapar sådana fördomar. Dessa, jag, jag vet vilka dessa är. Dessa har tyvärr andra orsaker bakomliggande ja. som har spett på. Men som det, de missbrukar. Det, kanske ett Oavsett, annat avsnitt. det är ett annat avsnitt. Yeah. Uh, det som är Eh, problematiskt just detta är att jag inte får den frågan. Mm. Utan det är vi som är det problematiska. Det är muslimerna som är det problematiska. Det är jag som är problematisk. Så det är bara som grej. Yeah. Och jag menar eh, folkmord, eh, konservativ hbtq-syn. Va, va, liksom, mm. Vad eh, väger vad är värst egentligen? Yeah, exactly. om man nu vill kalla den ena. Det det. är väldigt tydligt i min, ja. i min syn. Eh, om vi kommer till själva frågan ja. eh, om att han är besviken apropå... Vi, vi kan väl säga att den första delen handlade mer om... Och det ett här jag påstående. fick den här känslan om att okay, det här ska handla om HBTQ-reportage. Yeah. Yeah, yeah. det, alltså, det, jag tror det är det som yeah. är det stora. Yeah. Eh, För den första delen är det ett påstående. Niklas yeah. menar att rabbinen har sagt att dina uttalanden om pride och liknande skadar skada förtroende. förtroendet och tilliten som du har byggt upp. Ja, yeah. Jag tror inte det. Jag tror inte jag heller. Jag säger tvärtom. Ja, jag ser att det är tvärtom. Ja, dels jag tror jag att förtroendet stärks bland muslimer. Mm, 100%. Många av dem har velat säga de här sakerna och har velat att deras representanter och att imamerna talar ut så som det är och slutar liksom... Eh, du vet, vara fega eller vara tysta eller vara ja. rädda eller vara överförsiktiga eller vad det är nu man vill kategorisera det som. Mm. Eh, så den, den saken, och den är väldigt tydlig och den har vi sett. Mm. Mm. Men jag tror också att majoritetssamhället vill det. Mm. Mitt sätt att arbeta med alla har varit öppenhet. Jag, jag håller inte på så här. Mm. Och Jag tror det är det som har gjort att majoritetssamhället faktiskt respekterar mitt arbete. Mm. Vet du hur många som har sagt till mig, muslimer innan icke-muslimer att ja, men det är okej okay, att skaka hand. Så som många andra imamer gör. Mm. Inte för att de vill det, utan för att de ska yeah var diplomatiska. Vi bor i Sverige. Inte ja, ens det. Och det, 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 alltså det är ren... Ja. Du vet, det finns inget... I alla fall, skaka hand med det motsatta könet. Mm. Jag har sagt nej, det gör jag inte. Mm. De måste lära sig att det här är min värdering, Det här är mitt sätt att handla på. De ska respektera det, så som jag respekterar att de har något annat sätt att göra saker på. Jag, jag bara hör hur en sån marsch går runt och skanderar... I Sverige tar vi i hand! I Sverige tar vi i hand! Vi har ju haft det där. Ja, ja. Haft det där. Men... Och, och vem var det som gjorde det? Stefan Löfven? stiffe I Sverige tar vi i hand. Ja. Men när jag träffade Stefan Löfven här... Och. Då var han inte så tuff. <laughs> dels det. Och jag tog hand med honom och hans fru var precis bredvid. Och Jag tog inte i hennes hand. Mm. Och Hon visste det och hon gjorde sådär och gjorde så respektfullt. Mm. Det finns ingen anledning för att jag ska liksom hitta på och smusla och göra och anpassa. Nej, mm. så här. Mm. Jag är fortfarande väldigt mån om att vi ska ha ett samhälle där vi kan respektera varandra, känna oss trygga med varandra och leva tillsammans och utveckla landet tillsammans. Vara en stark ekonomi, vara eh, ett land som är stark i mänskliga rättigheter och i allt vad det är. Mm. Jag är, ställer gärna upp. Mm att kämpa för Sverige. Precis. Jag har gjort värnplikten för Sverige. I, yeah, i flygvapnet. Va? I flygvapnet. Yeah. Varför skulle jag inte vilja kämpa för Sverige? Yeah. Okay? Men jag kommer inte hålla på och smussla och, det ena och det andra, ändra på mina åsikter för någon annans. Nej. Det är en del av att vara svensk, att jag ska kunna ha mina åsikter. Om det inte passar dem, då får det vara. Mm. Men de vet, de som känner mig och som har arbetat med mig, vet att okej okay, Salahuddin, han har sina åsikter, han, eh, han har sina eh, ståndpunkter. Men... Och han är öppen med om han är ärlig i sitt arbete. Mm. Men i sakfråga, rör det något annat nu och där kan vi jobba Precis. tillsammans? Precis, och vi behöver inte tycka likadant i allting. Exakt. Exakt. Så att, eh, det är med den eh, ja. ingången jag går in. Mm. Och Jag tror det är det som bygger förtroende på sikt. 100%. Inte att jag skulle liksom ändra mig för någon och göra, du vet, så anpassa mig till situationen. och så vidare. Yeah. Det, det tar oss ingenstans, varken som jag som person eller vi som muslimer. Mm. Mm. 100%. procent. Andra, andra eller en som, förlåt, eller mm. en som, som samhälle. Yeah. Vi vill inte ha ett samhälle där folk ska liksom ljuga om vem de är och vad de tycker. och så vidare. Utan Stå upp för det du tycker, Och sen får vi tycka olika. Mm. Var åtminstone är ärlig, och sen får vi tycka olika. Mm. Och vi, och vi behöver inte ens umgås med varandra, vi behöver inte älska varandra. Och Det var någonting vi var väldigt måna om i att uttrycka i Amena-arbetet. Vi behöver inte älska varandra, vi behöver inte tycka om varandra. Vi, behöver inte ens, vi ska känna oss trygga med varandra. Och känna respekt för varandra. Jag ska kunna känna mig trygg om jag går ute som muslim och han ska kunna känna sig trygg om han går ute som mm. jude. Mm. Och det är det som är det viktiga. Inte 100%. att vi ska tycka likadant. Eller tycka om. Jag umgås inte med vem som helst på min fredag. till och med många muslimer jag inte umgås med. Ja. 100%. procent. Alltså, den andra, andra delen av det stycket, är det ens lönt att uttrycka? Var, var var det för alltså, att... Han, han påstår att rabbinen har sagt, att fast att han fortfarande ser dig som en vän, så säger han du skapar inte något bra för framtiden. Ja, det, men jag, jag vet vad han rabbinen försöker säga. Vi har ju kommunicerat även under denna tiden. Ja. Uh, han, vill ju, han har ju velat att jag ska vara aktiv i Amena. Fortsatt aktiv i Amena. Många tror att det var enbart från judarnas sida att Amarna pausades eller stoppades. Exakt. Jag har velat stoppa och pausa länge. Ja. Är du med? Jo, men det vet Och Vi är ju minst lika missnöjda med deras agerande, uttalanden mm. och stä ställningstragande. Mm. Eh, än vad de påstår sig vara med oss. Mm, exactly. eh, så att, och, och Jag har mycket jag kan peka på, och mycket jag kan ta upp. Men som jag har sagt tidigare så får det vara för sig själv. Yeah. När jag känner att jag är redo att gå ut med yeah. Hela det som har hänt där. Om jag gör det. Vi får se. Yes. Uh, Byta lite uh, fokus, fast ändå inte. Mm. Uh, nästa stycke lyder som följande. Vi har, och Det är Niklas återigen. Mm. Han yeah. säger vi har intervjuat flera muslimer som följer dig eller som har följt dig mm. och som undrar kring en förändring de tycker sig se hos dig. Inte minst i klippen från islamologiskt. Yes. Yeah. Så eh, en muslimsk malmöbo säger, jag var förväntansfull att han skulle driva en församling som gör skillnad, lite mer samförstånd i samhället, bygga broar. Nu följer han default, att han är en polariserande kraft. Mm. Han säger att SVT är fake news. Då låter det som en raljerande 58-årig Petter Larsson i Sjöbo som är aktiv i SD. <laughs> <laughs> okay. Det är olika sidor av samma mynt. Vad säger du om en sådan kritik? Eh, Tramsigt. Ja, nu vet jag inte vem, Nä. om någon ens har sagt eller, en muslimsk det. En muslimsk Malmöbo. Var... Men jag kan säga så här. Eh, vår kritik av media, mm. där vi kallar media fake news, mm. har varit väldigt, eh, väldigt konkreta och specifika. Den, ja, den är inte exempel. Det är inte ogrundat. Eh, vi gör inte detta av några eh, politiska... Eh, vi försöker inte vinna några politiska poäng. Jag försöker inte vinna några val. Mm. Kanske borde. Jag kanske borde ställa nej, upp. Nej, nej, jag har skämtat för mycket om det nu. har inte några förhoppningar. Undrar eh, hur det hade gått om jag hade stått där och talat i eh, nämnden eller i någon, jag vet inte vad det heter, kommunstyrelsen och det här. Jag, jag bara ser framför mig hur du står där inne och du bara, tack gre Birk! Grejen är att jag hade troligtvis fått många fler röster än många politiker här mm. i, i, i de här partierna. Men ja. oavsett, eh, ja. jag tror... Att, att för det första det så liten? driver vi en församling som gör skillnad exact. och som har gjort väldigt mycket skillnad i, sam i samhället. Yeah. Som har varit med och inte bara eh, byggt samförstånd, varit ledande. Yeah. Vi drog igång yeah. Amana-arbetet. Glöm aldrig det. Mm. Vi drog igång det. Mm. Namnet Amana hittade var min, eh, mitt förslag. Om jag vågar gissa att det är du som har gjort lagan också? Nej, det ah, var det okay, inte. Det okay, var det faktiskt inte. Okay. Det, vi hade någon professionell som... Liksom, men du godkände den innan? Ja, vi yeah, var med, både jag och rabbinen, och yeah. ritade upp den och så här. Yeah. alltså, jag gav förslag och liknande. Yeah. Men det var, vem kontaktade vem först om att inleda detta? Yeah. Vi kontaktade, jag kontaktade judiska församlingen. Yeah. Det var redan 2015, när Uppdrag gjorde det här... Eh, do, eh, well, gjorde, antisemitismen i Malmö. Ja, ja, ja. Då gick jag till judiska församlingen med en bukett blommor mm. och inledde ett direkt samtal. och När vi tidigare haft liksom, med Svenska kyrkan, så, så sa jag till dem nej, vi behöver ha ett direkt samtal, vi två, utan andra. Mm. Vi har saker och ting vi behöver reda ut. Mm. Så att eh, de ska inte komma och försöka eh, bygga samförstånd. Ni ska inte komma och lära oss om hur man bygger samförstånd. Ja. Dock så går vi inte med på vad som helst. För, alltså, då, då, då vill jag bara nämna en grej. För vad, vad är i mitt, min värld helt efterblivet i denna fråga? Mm. Folk säger och folk mm. är överens om att du har gjort bra grejer. Mm. Du har byggt broar. Mm. Du har eh, bidragit mm. till att eh, få samhället att växa framåt i trygghetsfrågor mm. etc. Så vad är det som har ändrats? Det roliga är att ingenting har ändrats. Nej. Det är två stora händelser. Sen såklart yeah. så kan vissa argumentera för att det är fler. Men vi snackar att man har varit transparent i sitt förhållande kring hbtq-frågor. Yeah. Man har helt enkelt bara sagt att vi, inom islam så uppmuntrar man inte homosexuella handlingar. Yeah. Det är inget nytt. Nej. Det, det, och det, nej, är, nej. det är inget nytt ställningstagande. Det, är alla. Alltså, det finns inte en muslimsk imam i Sverige eller ledare i Sverige som skulle yeah. säga något annat. Yeah. Och det är inte, som om att... inte som jag känner till i alla fall. Om det finns, varsågod presentera dem. Lägg yeah. fram dem. Yeah. Gå och fråga moskéerna, imamerna. Yeah. Är det 1, 2, 3, 4 Ställ tydliga, yeah. klara frågor och se om ni får svar något inte. Svårt. Och det är inte som att Innan den 7 oktober... Och fråga även ortodoxa kyrkan. Och katolska kyrkan och allt möjligt. Jehovas vittnen, är ändå igång. Why not? Så, så den andra... Ukrainariterna vet vi redan. <här> Till de, med, de, säger att, de sa ju... Kommer inte ihåg han? Vem? Han sa att man blir homosexuell för att man äter griskött. <här> <här> kom inte ihåg <hör> det? <här> Var jo, det, så, men det, det var några år tillbaka. Ja, nej, det var, nej, det var, men det, det är ingen som tycker det är jätteproblematiskt. <laughs> för att, när man ser politiker springa <laughs> där i kvarten Det där borde vara någonting för uh, IFS. Men ja. uh, vad vill jag komma till? <laughs> <laughs> uh, det är inte som att innan den <laughs> 7 oktober ja. att man var okej okay med ett palestinskt folkmord. Det är inte, nej, som, det är inte som att man inte har varit på Palestinas sida i den, inom de frågor som rör den illegala ockupationen och Precis. folkmordet som har pågått för alldeles för länge. Precis. Så det här är alltså, det är alltså, trams. Skillnaden, det... sina, skillnaden blev nu att vi behövde ställa oss en fråga. Mm. Vill vi samarbeta med de här andra? Mm. och Det var det som hände efter 7 oktober. Mm. Vi har ju alltid haft en utgångspunkt om att vi delar de här värderingarna om Liksom, eh, oskyldiga människor, att man fördömer eh, brott mot oskyldiga människors lika värde och så vidare. De här aspekterna. Det har vi haft som utgångspunkt i våra samarbeten och utgått från att de andra har haft de åsikterna. Mm. Men när det nu visade sig vara annorlunda efter 7 oktober. När till och med organisationer som Svenska kyrkan tog en väldigt väldigt problematisk ställning med deras biskopsbrev mm. som vi kan ha ett eget avsnitt av yeah. någon gång. Yeah. Uh, så blev frågan nu att vi fick omvärdera, helt enkelt. Vill vi samarbeta med dessa? Mm. Mm. Stör de för de värderingarna? Stör de upp för de sakerna de sa att de stod upp för när vi inledde våra samarbeten? Yeah. För du vet, Hittills har det alltid varit så här. De icke-muslimska organisationerna kommuner och civilsamhälle. Och allt ja, kan vi samarbeta med dessa deras värderingar? Du vet? Mm. Det är vi som ska Exakt. ställa oss den här frågan. Kan, här vi samarbeta, kan vi samarbeta yeah. med de här? Vad är deras värderingar? När man inte kan stå upp mot ett folkmord som sker framför våra egna ögon då måste vi börja ifrågasätta. Mm. och De muslimska församlingar som inte gör det bör vi också ifrågasätta. Yeah. 100%. Eh, nästa stycke, det här är en, alltså, vi, vi bara tar med det så att vi har ja, tagit med alla ja. hans frågor. Men eh, Vi har redan gått igenom bara, detta. I... Bara en sak till, så vi, så vi ger utdömande svar uh -huh. till Niklas. Eh, vad säger de att vi är en, ett annat eh, Av C, eh, SD? Liksom. En annan sida av samma mynt. Han, ställer, han säger det här, vi har blivit en polariserande kraft. Eh, och yeah. låter som 58. Då, då kan jag säga. Mm. De är andra största parti i Sverige idag. Dels det. Dun, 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 dun. Ja. Sedan är det väldigt, väldigt... Eh... Jag vet inte vem som har sagt det här och vad de har syftat på och hur det har sagts. Alltså det är ju nu vad Niklas återger. Eh... Att man jämför en organisation som har jobbat för minoriteters rättigheter, eh, för judars rättigheter och muslimers rättigheter. Eh, och var väldigt öppna i det arbetet. Att man jämför det med en organisation som har nazistiska rötter mm. visar på en brist i, i eh, bedömningsförmåga mm. på den personen. Ja men Det verkar som att de har stoppat vilken shuno som helst nere på stan. Och bara, du, har du hat i dig? Kan vi prata med dig? Ja, jag vet, inte. jag vet inte vem det är. Vi får väl se, Vi får se om, de, om de gör det anonymt eller inte. Ja, ja. Men nästa punkt. I IFS i SVT så sammanfattar Elaf Ali, och inom parentes, på ett sätt som avsett att vara skämtsamt, dina ord om utlevd homosexualitet som att du sagt att muslimer hatar bögar. Hur kändes det för dig att höra den sammanfattningen? Vi behöver inte ödsla tid på den frågan. Vi har redan besvarat det. Men, men, jag kan ta. Hur mår du? Är yeah. du okej? Okay? Uh, nej, jag mår så dåligt. Jo, fruktansvärt. Uh. <laughs> jag kunde knappt fira id. För, <laughs> för, för de som inte har sett vårt avsnitt om IFS, så kolla på vår kanal yeah. så kommer ni se det där. Svaret finns där redan. Uh, nästa punkt. Niklas säger att du säger i islamologiskt apropå hennes skämt, Elafs skämt då, att det är otvetydigt haram, det vill säga förbjudet enligt alla muslimska rättsskolor med samkönat sex och att det är en stor synd att skämta om detta. Och då inom citationstecken, att göra narr av religionen är värre än att förneka den, säger du. Kan du förklara, varför är det en så stor synd att skämta om islam? Och då, då vill jag bara först yttra mig. Mm, mm. Um, det är inte en stor synd att skämta om homosexualitet inom islam. Det är inte det det handlar om. Mm. Ju. Det handlar ju om att inom islam så anser vi ju att Koranen och sunnan och det vi kallar sharia, att det är vår måttstock och vårt rättsnöre som vi yeah. förhåller oss kring yeah. vad som är rätt och fel. Yeah. Och att vi har en övertygelse om att det här är givet från Gud. Yeah. Så att skämta om en sån här fråga det är inte att skämta om en bagatellfråga, om att borde inte alla få vara fria? Precis. Utan det här handlar om att i, i ett större sammanhang så skämtar man om Gud. Är det ja. inte så? Absolut, man, man skämtar inte bara, man gör narr. Precis. Eh, vilket är i ett direkt eh, vad ska man säga, underminerande mm. av eh, Gud och mm. ett verbalt angrepp. Mm på Gud, Guds sändebud och religionen. Mm. Eh, och På så sätt så blir det en stor synd, Och ett, som är värre än förnekelse mm. av eh, Gud, att man gör narr. För ingen med, med minsta lilla vett i huvudet gör av en gud man tror på mm. och man anser vara allsmäktig och som har skänkt oss dessa regler dessa levnatsätt, detta levnatsätt. Så att, och detta levnadssätt. Detta är någonting som är allmänt, det är en mm. konsensusfråga mm. bland muslimer. Mm. och texterna Vi skulle kunna ha en teologisk utläggning i mm. om texterna i Koranen och i haditherna kring detta. Så att det är ingenting som två troende muslimer med minsta lilla kunskap skulle argumentera kring Exakt. eller tvista om. Exakt. Mm. Tyj, nästa punkt här, och detta var en lite längre punkt. Och här, <laughs> förlåt, förlåt vad för jag skrattar. Mm. Mm. Um, Niklas säger. Vi har intervjuat en irakisk homosexuell man som bott i Malmö i flera år och som tidigare brukade gå till Islamakademin för att be. Det här är en troende man som fastar och läser Koranen. En gång flydde han IS-kontrollerat område eftersom hans liv hotades på grund av hans läggning. Han trodde inte att han skulle behöva dölja sin identitet här i Sverige och Malmö, men så har det blivit. I det arabisk-muslimska Malmö, där han lever, så, va? I det arabisk-muslimska Malmö? Okej, okay, okej. Okay. I det arabisk-muslimska Malmö där han lever så anser han att det inte går att leva som öppen gayman och muslim. Den här mannen anser att dina offentliga ord om pride samt om utlevd homosexualitet gör det svårare för honom att leva öppet i Sverige som både muslim och homosexuell. Han påstår då att den här mannen ska ha sagt “Salahuddin förstår inte att det är många muslimer som är homosexuella och som önskar att de kunde gå i ett pride-tåg. Och han hänvisar till hadithor som säger att muslimer ska vara som bröder. Den här mannen menar att dina ord stärker de muslimer i Malmö som hatar och föraktar homosexuella och gör det omöjligt för honom att komma ut som homosexuell. Vad är din kommentar till detta och vad vill du säga till en sådan man om han nu finns? Yeah. Ja, han, han kanske finns. Och, oh, eh, vi har ju som policy på Islamakademin att alla är välkomna. Mm. Eh, och Vi har aldrig frågat någon vid dörren vilken sexualitet de anser sig ha, ha eller vem de har eh, i, i sängen eller inte har i sängen och så vidare. Det är ingenting vi går in på eller Exakt. ifrågasätter eller frågar. Eh, skulle någon dock komma och eh, uttala sig och försöka hålla föredrag i Islamakademin mm. om varför homosexualitet är en bra sak, mm. då skulle vi såklart invända. Mm. Men det skulle vi också göra om någon skulle komma med till exempel eh, ölreklam, yeah. och yeah. försöka göra reklam för alkohol i eller tala eller, för att Eller för vad som helst, <laughs> eller för ateism. Ja, eller kom nu ska vi eller, gå ut och attackera folk som inte håller med oss. Vi hade satt stopp för det direkt. Vi hade satt stopp för det också. och Vi hade också sta, satt stopp för dem som försöker sprida hat mot homosexuella eller eh, aggression mot homosexuella. eller liknande, Vi hade försökt sätta stopp för det också. Mm. så att eh, Det är inte så som vissa tror. Du vet, den här eh, Extremistiskt tänkande har det här svart och vita. Det finns ingenting mitt emellan. Mm. Antingen måste du älska oss och gå med oss i Pride-tåg, eller så hatar du oss. Den här dikotomin är falsk och det är den här som eh, många i hbtq-rörelsen och Pride-rörelsen försöker måla upp. Mm. Och det är den här vi inte riktigt köper. Nej, det är ju... och för, varför köper vi inte den? Mm. För att vi försöker vara konsekventa. Mm. Vi anser inte, än en gång, vi anser inte att alla som har någonting emot muslimska företeelser. Okay? Att de är islamofoba och muslim eller islamhatiska. Mm. Är du med? Ja, det är, en stor det är många svenskar som har emot omskärelse som företeelse. De är emot det. De anser att barnet ska välja själv. När de har blivit vuxet kan den omskära sig och göra vad den vill. Mm. Men barn ska inte utsättas för det. Man tycker det. Mm. I, i många svenskar tycker det. Är de islamofober, de som tycker det? Exact. Är de antisemiter, de som tycker det? Mm. Självklart inte. självklart inte Kommer de, deras åsikter i samhället att de finns? Kommer de göra det svårare för oss att omskära? Det är möjligt. det är möjligt Tyvärr, det är en del av verkligheten. Mm. att Det är inte alltid så lätt att vara det man är, oavsett vad man är. Mm. exakt det är inte alltid lätt att vara muslim, det är inte alltid lätt att vara jude. Det är inte alltid lätt att vara kvinna. Det är inte alltid lätt att vara man. Det är inte alltid lätt att vara svart. Det är inte alltid mm. lätt att vara vit till och med. Det finns alltid mm. situationer och saker och ting i samhället som gör det svårare för en. Det är inte lätt att vara fattig. Det är inte lätt att vara rik alltid. Alla har ja. sina svårigheter och sina prövningar. 100%. Det betyder inte att vi måste tvinga alla att avsäga sig sina åsikter för att underlätta för andra. Mm. Alltså någon gräns får man ha. Din frihet slutar ju där min börjar, säger yeah. man ju yeah. i, i den liberala yeah. eh, tanken. Yeah. Så att jag ska ju kunna ha mina åsikter och uttrycka dem. Mm. Eh, samtidigt som jag är inte hatisk inte så att jag, Tvärtom, jag har sagt, och vid flera tillfällen i officiella möten, jag sitter gärna ner med representanter från hbtq-rörelsen, så som jag har suttit ner med representanter för det judiska, för, för att se och diskutera om hur vi kan komma fram mm. till ett samhälle där vi båda kan känna oss trygga. Mm. Där du inte tvingar på dig, mm. eh, du tvingar inte på mig dina åsikter, och jag tvingar inte på dig mina åsikter. Mm. Vi tycker olika. Vi står för det Exakt. och vi är fortfarande trygga grannar, arbetskollegor, eh, och vänner eller eh, yeah. klasskompisar yeah, eller vad det yeah, än är. Yeah. Okay? Det, det är den stora skillnaden. Yeah. Jag tycker inte att det är okej. Okay. Jag tycker inte att det är okej okay att folk dricker alkohol. Det är också en synd. Yeah. Förstår du vad jag menar? Yeah. Du kan inte jämföra alkohol med sexuell identitet. Man kan jämföra saker från vissa perspektiv. Yeah. från vissa sammanhang. Yeah. Utifrån vissa, och att vi, till exempel, allt fler muslimer, tycker att alkohol är haram och mm. en synd mm. kommer säkert försvåra för vissa att dricka alkohol. Yeah. Vad då? Ska muslimer sluta tycka att det är en synd att dricka alkohol yeah. på premissen av att det försvårar för dem att yeah. eh, dricka alkohol eller och så vidare. Ja, för, för att, alltså, folk ska ju inte heller tro att... Om, om vi tar det här med Elaf Ali till exempel. Mm. Nu kom hon med nåt skämt och där det finns en uh, underpremis om det ena eller det andra. Mm. Ska, alltså, ska de bara tro att man som muslim ska bara ta det? Det är inte så här Som att vi bara i alla vi ska ta, henne, ta hennes efternamn. Men de kan inte förvänta sig att man bara ska sitta som någon Sjölt passiv pacifist inte. och Sjölt inte loten. tala emot. Det, för ingen, ingen har varit våldsbejakande eller något liknande. De, de, de pratar, vi pratar. Absolut. Bara, absolut. Och är där, är där är en stor skillnad. Och skillnaden är att majoritetssamhället, myndigheter regering, makten i Sverige är med dem. Mm. De stöttar hbtq-pride-idéerna. Eh, mm. Det är inte som att vi befinner oss i eh, Polen exempelvis, eller ett annat land där makten eller regeringen är med oss på de här sakerna och nu slår vi ner på no Det betyder inte att de inte är utsatta. Alltså, jag är inte, vi, vi är rättvisa. Ja, ja, Såklart är de med muslimsk identitet eh, eller som anser sig vara muslimer. En del kanske är muslimer. Så som Niklas sa när vi hade samtalet så var den här muslimen... Han ansåg det vara en synd. Mm. Men kunde inte avhålla sig från det eller leva mm. ut Men han anser det fortfarande mm. vara en synd. Så han är fortfarande muslim. Ja, men så vi är ju inte oöverens om något. Så, precis, så vi är inte oöverens med honom. Ja. Och, och Vi anser att honom fortfarande vara muslimer. Ja. För att han anser ju, han förhåller sig fortfarande till islam mm. och det som är allmänt erkänt i islam. Så På så sätt har jag... Alltså det, det finns ingen... Man, man gör, man utmålar den här falska dekot, dekotomi, dekotomin... Jag kan inte rätta dig. Man säger att det bara finns två alternativ. Ah. Okej. Okay? Att Det bara är bara de här två valen. Det, är bara mm. de här två valen. det där mm. är falskt. Och det är, och Jag tror också premisserna argumentet bygger på är falska. och mm. är, De håller inte. Vet du hur man prövar en, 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 ett argument? Om man kan vara konsekvent med det, mm -hmm. då funkar det. Om du inte kan vara konsekvent med det så håller det inte. Det är väldigt vagt. Så det här med att man kan inte ha andra åsikter för att det försvårar för folk. Du vet, jag kan dra fram med vad som helst mm. som blir försvårat genom att folk har åsikter. Men vi säger fortfarande att vi får det. Till med, vi får till och med vara kritiska. Yeah. Människor säger islamkritiska. Vi får kritiska mot islam. och Det är det de gör ofta. Yeah, yeah. Just Hbtq-rörelsen kritiserar islam. Men då kan vi väl kritisera hbtq-teori? Yeah. Eller åtminstone kritisera kritiken mot oss. som och vi Åtminstone är... besvara kritiken. Yeah, exactly. Så att... Uh, ja. ja. Nästa punkt. Niklas säger... Du uppmanar i islamologiskt muslimer... Att... Men det, förlåt. bara Det är det här också ständiga utmålandet av majoritetssamhället. De använder liksom en minoritet. för att Minoritet som redan är utsatt. Muslimer. Man erkänner, är sådär. Man erkänner att de är det någorlunda utsatta. Mm. Och så sätter man dem då mot en annan för att göra dem till behovar, mm. Så nu är det hbtq-muslimer. Mm. som är nu den utsatta och de ska slå mot dem och de ska slå mot varandra mm. på det här sättet. Mm. Eh, och detta är klassiskt eh, sätt att “vilify”. Liksom. Ja, men vi sa ju sen innan att ja. han är en duktig journalist. Ju. Ja, du uppmanar i islamologiskt muslimer att bojkotta stora svenska medier, exempelvis Sydsvenskan och då har han citerat dig. Man bör inte klicka på deras länkar, man bör inte läsa deras artiklar. Man bör inte ställa upp i intervjuer, säger du. Istället uppmanar du muslimer att uttrycka sig i egna kanaler. Hur tänker du här? Riskerar inte det att skapa ett parallellsamhälle med muslimer för sig och icke-muslimer för sig? Har inte vi redan svarat på detta i samtalet? Jag vet inte, samtalet, men ett kort, ett kort svar. Nej, det skapar inte parallellsamhällen. Du vet. Det är de här buzzwords. Som man vill, om något skapar om man det väl nyans? Precis, och jag menar många andra minoriteter har egna plattformar, har startat egna plattformar för att få egna röster. Mm. och... Till exempel arbetarrörelsen, kvinnorörelsen, har haft sin, vänsterrörelsen har haft sina. Även kapitalisterna har haft har, mm. har ju, Borgarna har ju ägt, ägt mycket av media av naturliga skäl. Mm. Men även judiska har sina judiska krönikor och så vidare. Och visst skulle man eh, önska att våra röster fick utrymme i konventionell media. Mm. Det hade varit mest önskvärt. Yes, Men det for. får det inte. Yes, inte, på lika, yes. inte på lika fort. Vi har inte någon delaktighet i konventionell media. Mm. Särskilt inte på våra premisser mm. och särskilt inte när vi avviker från... Mm. Det har jag allt för ofta i media, i mitt, i, i mitt eh, aktiva liv så att säga. Och jag kan prata om det i exempel i timmar. Mm. Jag kan ge exempel på detta. Så att eh, när vi inte ges utrymme så är det dem vi bör fråga. Ser inte ni mm. vad ert beteende leder Exakt. till? Exakt. Det är ni som trycker ut minoriteterna. Det är inte så att minoriteterna självmant känner att eh, nu har vi inget bättre för oss att göra så vi skapar mm. egna plattformar. Yeah. Så om något säger det bara en motreaktion. Och Då får man fråga sig I slutändan sig är det så, och detta är en det citeras, refereras till en amerikansk journalist, att tryckfriheten är den som är till för den som äger ett tryckeri. Exakt. Så att den är väldigt viktig. Mm. Eh, och att vi utmanar idag. Varför säga att man ska klicka på slänkar? För att mycket av media tyvärr, och det är ert eget fel, mycket av media har blivit clickbait. Mm. Och det ska vi inte stötta. Mm. Och det är rimligt att tycka det. och handlar ingenting, har ingenting att göra med eh, parallellsamhälle eller liknande. Och Vi förstår att det har blivit så. Vi kanske till och med lite själva Skyldiga? clickbait ibland? Ty <laughs> jag vet inte. Ja, alltså, yeah, jag vet inte. Nej, det tycker jag inte. inte, inte vi gör det inte till den nivån i alla fall att vi ljuger om saker och ting, eller förvanskar. Det är där, ja, som ja. Vi har kritiserat innan det är när man gör clickbait på bekostnad av sanning ja, eller på bekostnad av objektivitet. Alltså, alltså, kollar, kollar man på media. Eller hederlighet, hederlig journalism, När clickbait mm. går före det mm. Det är då det blir problematiskt. Ja, det, och Det vill inte vi stötta och det borde inte muslimer stötta. Ja. Nej, för det, alltså det är inget alls orealistiskt um, exempel. Typ så, du läser en rubrik. “Grovt brott uh, på, på Malmö centralstation”. Sen, sen, bara bam. sen är det bara rent moraliskt, Förlåt, rent moraliskt. SVT har drivit narrativ i stort som följer israelisk krigspropagandanarrativ Okay. Vi ser det fortfarande gång på gång på gång igen. Mm. SVT, Aftonbladet häromdagen. Folk skickar till mig exempel hela tiden. Jag kan, vi kan göra ett avsnitt, barn, tio avsnitt. Alltså, barn tänker där. du nu på så, typ halshuggningar av och barn? Och nej, den, nej. Och ja, dels sådant, ja, ja. falska. Men sånt har inte SVT kanske varit lika ja. skyldig i Utan andra. Eh, men, men även sånt här där man ger halva ja. sanningen. Du ja, vet, där ja. man selektivt väljer ordval ja. och så vidare. Man ja. inte är inte objektiv. Så, SVT, det räcker att de inte erkänner Palestina fastän Sverige har gjort det. Ja. De säger hela tiden Palestina, Israel ja. och Palestina. Och, Gaza. och använder inte ordet Palestina. Det räcker för oss ja. moraliskt för att bojkotta. Mm -hmm. eh, nej, för det var det jag skulle säga i det här exemplet. Att det är en rubrik, som står det grovt eh, brott eh, utfört på centralstationen. Så öppnar du artikeln så hade någon blivit av med sin cykel. Typ. Ja, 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 liksom ja precis, precis. Men eh, Nästa punkt. I islamologiskt om Jamal el hajj så talar du om blattepolitiker, araber, udda invandrare och säger att anledningen till att de etablerade partierna har dem kvar är på grund av röstfiske och att locka väljare som är samma sak. Sedan säger du att dessa politiker ofta är kvar i partierna för att göra karriär. Du säger att man måste offra en del som muslimsk politiker för att bli accepterad i de etablerade partierna. Vad måste man offra? Men det här har du redan bemött i tidigare... Sagt, ja. Jag vet inte om det här är utfyllnad... Jo, förmodligen. För artikeln eller inte. Men i en mening, två meningar... Eh, så jag är väldigt, väldigt insatt i de interna i alla fall på lokal nivå, mm. i de interna konflikterna i politiska partier. Jag har väldigt många bekanta som är med mm. i partierna. Mm. Jag skulle kunna ha en utläggning med namngivande. Var, var nu försiktig här. Ja, ja. Vet, det finns många som tror att du har handen i skattebörsen. Och... Ja, jag vet. De tror det. Och vissa kallar mig för de facto borgmästare till och med. Vissa men jag har väldigt bra koll, vill jag ändå säga. Mm. Ganska bra insikt mm. i mm. hur det fungerar. Och är ganska medveten om att det jag beskriver där om röstfiske är i hög grad korrekt. Mm. Jag har inte sagt det, alla är så. Och att många är karriärister. Mm. Detta gäller ju både muslimer, och invandrare och blattar, men även icke-muslimer såklart, mm, såklart. I hög grad är karriärister. Ja. Så det är ingenting inget unikt för dem. Men det är bra att man känner till det. här ja, det är... Och vad är det som de hindras väldigt mycket? för Jag träffar ibland en del av dessa och det de säger privat är inte det de säger i det offentliga. Mm. Så mm, jag kan bara ge exempel utan att ge namn. Jag vet ju att många invandrarpolitiker för tona ner sin Israelkritik. Ja, men det är känt ju. Det syns ju. Okej, okay, men jag vet vad de säger i det privata. Ja, men, ja, ja. Är du med? Ja, jag ska, okay. jag ska vara så, så Ja, jo, mm. det stämmer. Absolut. Next. Next. Du sa till oss i moskén att du inte gillade muslimska politiska partier. Samtidigt säger du i islamologiskt att du tror på en utveckling med bildande av nya partier. För minoriteter av minoriteter, såsom nyans och visionspartiet. Vi behöver de här alternativen. Partier som är muslimvänliga, som är minoritetsvänliga, är vägen framåt. Hur går det ihop? Kan du förklara hur du tänker? Men svaret finns ju i frågan. Ja, Bara för att du inte gillar de, som, de här som finns men det nu. Här, det här, jo, jag har, men här märkte jag en sak i Niklas och det här verkar vara någonting som... Var det då hornen växt i pannan på nej, honom? Ja, men det här var någonting som, nej, det, det här var någonting som jag har märkt av tror jag, vid tidigare tillfällen. men inte riktigt så reagerat på det, men jag märkte nu. Mm. Han anser att Nyans och Visionspartiet är islamistiska. Ah, Okej, okay. ja, men det är nog många som gör. Och om du gör det, om mm. du gör det ja då då blir det konstigt. Mm. Men, men de, de är ju inte det. Nej. Eh, visst, muslimer är delaktiga yeah, där. Yeah. Eh, vad jag känner till så är varken Seyad eller Mikael eh, Yüksel islamister. Nej. De har inte den bakgrunden. Det är inte den vibe jag för, de i alla fall. Har inte, Precis, och de har inte den bakgrunden, vad jag känner till i alla fall. Jag, jag känner inte dem jättebra. Men det är inte intrycket jag har fått att de ska vara islamister. Mm. Vad nu islamist betyder, men ofta när man talar om islamism så menar man att, då, att de ska försöka genom det demokratiska föra in sharia exempelvis i Sverige och så vidare. Mm. Det är inte deras varken uttalade eller dolda mål. Så vitt jag vet, mm. Mm. i min kommunikation med dem. Ty. Så att, På så sätt så är det ingen eh, paradox överhuvudtaget. Eh, mellan, alltså Det går ihop hur bra som helst. Ja. Minoritetspartier, absolut. Mm. För minoriteter, som lyfter upp minoriteters röster. Mm. Det är jag för, har alltid varit för det. Jag är, som han mycket riktigt säger, mot islamistiska partier. För att jag anser inte att man ska Politiken, i min åsikt, är ett ganska eh, smutsigt spel, tyvärr, väldigt ofta. Eh, även i de konventionella partierna kan jag säga att det finns en hel del korruption som jag känner till. Mm. Inte bara som jag har hört om, utan som jag känner och har sett i mm. min erfarenhet. Och eh, det, Hela systemet är skulle jag säga, befläckat och man ska vara väldigt försiktig att dra in islam i det. Mm. Islam som är en religion som är större än vilket parti som helst. Eller vilket statsskick som helst. Islam är större än allt det där. Så att dra ner islam in i det där, och för mig är det som att befläcka islam. Jag tycker inte man ska göra det. Är man muslim och engagerad politiker så ska man bära med sig islam i ens värderingar. Om rättvisa, om hederlighet, om sanningsenlighet, om vetenskaplighet. om det här som mm. om att man är utbildad. Så de här som jag anser vara viktiga muslimska värderingar, sånt ska återspeglas i dina handlingar och ditt tal. Inte att du ska liksom, eh, driva eh, någon slags islamistisk agenda. Mm. Det jag mm. eh, har alltid varit emot mm. sådant. Så eh, dock, när jag sa det för i det här samtalet så, så nämnde jag det. Så sa han “Oj, vad bra, vad bra”. Vilket i princip är att han har redan en förutfattad mening om vad som är bra och dåligt och så vidare. Mm. Och det får han ha, men som journalist borde man ändå tycka vara kanske lite mer objektiv i att bara rapportera. Ja, Inte ja. Kanske. Men här, å andra sidan så är det kanske den sorts journalism han Ja, alltså, han har ju ändå åsikter. Jag tycker det, det, lite annat lyser igenom i nästa punkt. Som ja. är, du har alltid argumenterat mot salafism mm. och med religiösa argument försökt och lyckats nå fram till unga muslimer som lockats av IS. Mm. Och det, alltså bara här. Det, mm. det, det, du du ser, han försöker direkt typ att om du är salafi-inriktad så är du typ IS. Ja, det är den känslan det, jag får. Men det, är, ja, men för, det är för att vi pratade om det. Det är inte nog så han menar. Ah, okay, tamam. eh, för vi hade ett samtal om okay, det här. Okay. Men, men, men det ja. Så, du har alltid argumenterat mot salafism och ja. med religiösa argument försökt att lyckats nå fram till unga muslimer som lockats av IS och liknande våldsbejakande grupper och fått dem att tänka om. Hur känns det i ljuset av det att anklagas för islamism? Det berör inte mig. Nej, exakt. Folk vet vad jag har gjort, folk vet mina åsikter. Uh, jag är inte för... Uh... Det man definierar. Alltså, islamism är egentligen en väldigt modern eh, politisk teori eller mm. idé. Jag är, vi är, om jag ska definiera mig som någonting i svenska termer så är det ju traditionell sunnimuslim. Mm. Eh, och eh, så är således inte intresserad av de här moderna nutida politiska teorierna och eh, synkroniseringarna. och så Jag anser dem vara islamism är sekulärt för mig. Mm. Det är sekulärt för mm. mig. Mm. Det, är inte, det är ingenting jag köper. Så att säga. Ja, Så att säga eh, Hur jag, ljuset av att anklagas, för jag har anklagats för islamism sedan länge. Var har islamism, ja, jag har du inte anklagats för? Islamism har tyvärr blivit en beteckning för praktiserande muslimer mm. som är öppna mm. med sitt praktiserande. Mm. Och på så sätt Om jag anklagas för islamism utifrån det så tackar jag och tar emot. Ja, ja. Så att för mig, Det bekymrar inte mig, titlar och sånt. Inte nej, nej. Nej. Så. Eh, du. har Det är tre punkter kvar. Jag personligen känner att den första har vi redan pratat om. Eh, jämförelse med SD, HBTQ... Eh. Beröringspunkter med SD i moskén. Eller läs frågan i alla fall. Ja, du, du, du nämnde beröringspunkter med SD i moskén. Att ni delar skepsisen mot Pride och HBTQ-rörelsens stora inflytande i Sverige. Kan du förklara hur du menar och vad du ser? Vilken är orsaken till att SD växer så mycket, tror du? Jag vet inte hur mycket han är faktiskt intresserad av att höra de här sakerna. Men visst finns det beröringspunkter med SD Muslimer har beröringspunkter med SD och säkert ja. värderingar vi delar med dem. Mm. Vi har värderingar vi delar med Vänsterpartiet mm. också. Mm. Vi har värderingar, värderingar vi delar med eh, Socialdemokraterna. De här punkterna har vi Krist... pratat om i andra avsnitt. Ja, men Det kan vara bara värt att nämna uh, en ja, mening så att, inte... jag, så, att, så att man inte säger att man har hoppat över ja, det är liksom. sant. Men i alla fall, Visst finns det beröringspunkter och eh, SD är en viktig del av det svenska samhället. Mm. Sluta förneka det. Det är det jag säger till majoritetssamhället. Erkänn mm. det. är en del av svenska samhället. Alla svenskar är inte progressiva, liberala, inte till samma grad i alla fall. Där mm. finns nyanser. det finns, Och, jag, tycker, och det är min personliga, jag vet att de är ett muslimfientligt, islamfientligt parti i stort. Utan tvekan. Eh, och de är våra meningsmotståndare. Jag tänker fortfarande vara rättvis mot dem också. Exactly. Och Skulle de bjuda in till ett möte eller de vill ha ett möte med oss, de är välkomna precis som alla andra. Mm. Vi, har, vi gör inte. För mig. Bara för att jag tycker annorlunda och någon är fientlig mot mig betyder inte att jag inte kan sitta med dem. Jag sitter gärna med dem, så som jag sitter med Pride-rörelsen och alla andra, om vi ska komma fram till hur vi kan leva tillsammans i trygghet och båda är överens om att det är det vi vill. Vi vill ha ett samhälle där vi mm. är alla trygga i Och värna mot, äh, om varandra. Kämpa mot kriminalitet, mot gängkriminalitet som är väldigt hett nu. Mm. Exempelvis. Vi är, ja. de, vi är med och ställer upp på det. Men det är viktigt att ni inte... Eh, eh, vad heter det? Eh, jag, jag tror det är viktigt att man erkänner saker hur de är, mm. tar diskussionen och debatten mm. och diskuterar frågorna öppet. Mm. Mm. Det är det bästa sättet att gå framåt. 100%. Eh, och sen kommer det här sen Vad säger du om Malmö stads agerande att plocka bort dig från sin webbplats? Vi talade ju om mångfald och pluralism i moskén. Tolererar inte det svenska samhället din muslimska moralsyn, tycker du? För det första, min muslimska moralsyn delar jag med alla andra muslimska församlingar mm. här i Malmö. Alltså Hbtq-frågan har jag har uttryckt i öppna sammanhang av andra imamer här i Malmö. I de största organisationerna Eh, och Även de icke-muslimska organisationerna känner till dessa saker. Mm. Malmö stad känner till dessa saker och Malmö stad har faktiskt känt till mina åsikter kring hbtq sen 2013. Mm. Sen 2013 eller 2012. Mm. Sen senaste Eurovision, mm. när det var i, i Malmö sist. Jag tror det var 2012 eller 2013, jag minns inte exakt. När. Och sedan dess har de känt till mina åsikter. Mm. Så det är inget nytt, att under det är ingenting är nytt under stolen? Eh, och att de har plockat ner, det är, en, det är en del som har plockats ner. Jag vet inte om de har plockat ner allt. Jag har inte hört att det är något officiellt beslut från Malmö stad om att de platform, om att cancella just Salahuddin Barakat. Jag vet inte om de känner till något sådant beslut, om det har av politiker och varför man riktar in sig på just mig och inte alla andra som har samma åsikt. Uh, yeah. kan, kan man då fråga sig. Men jag har inte sett något sådant. Yeah. Utan jag tror det snarare är så att det finns krafter som vill pusha för det. Yeah. Och de som har främst varit och pushat för det är faktiskt SD. Mm. De av alla har ju varit de som har pushat mest för det. Yeah. Så att det yeah. är det som, så ligger det till. Då har vi en sista punkt här. Um, intressant. Du har varit en brobyggare. Observera, du har varit. Mm. Du har varit en brobyggare mm. i Malmö. Ser du dig fortfarande som det? Hur tänker du om din roll i samhället i framtiden? Precis. Eh, det ser, jag har inte förändrats. Nej. Varken mina avsikter, eller åsikter eller arbetssätt har förändrats i stort. Det är snarare allt runt omkring som har förändrats Mycket och så har, har man fått anpassa sig utefter det. Precis, mycket är ju, är ju det. Mm. Eh, och, men vi har inte förändrats i de frågorna. Eh, så att från, från vår sida så har vi nog sett oss själva som brobyggare. Samtidigt som eh, en, en viss person sa man bygger inte broar genom att riva ner grund, sina egna grundstenar. eller någonting. Det minns mm. jag inte citatet exakt, men i den betydelsen. Mm. Eh, man måste stå stabilt på sin grund och det är det vi har gjort. Mm. Och Folk som försöker rasera vår grund kommer rasera bron. Mm. Mm. Det är så jag har sett det. Och, eh, det så att absolut ser vi oss själva som brobyggare. Men vi har fått se över samarbetena som vi har haft hittills baserat på att vi anser att eh, de andra organisationerna har brustit i att upprätthålla de grundläggande värderingarna som vi gick in i. Mm. Om att eh, inte göra skillnad på människor. Om att eh, kunna stå upp mot våld, fördöma våld mot civila. Eh, oavsett vem som drabbas av det. och eh, Det har vi inte sett hittills och av flera organisationer som vi har arbetat med. där Däribland även politiska organisationer. och eh, ja vi är fortfarande inför... Folkmordet pågår fortfarande. Mm. Vi kommer inte sitta med någon som inte kan tydligt fördöma. Om du inte uttalar överhuvudtaget, visst, det är din sak. Mm. Men att ena dagen stå upp och stötta mm. de israelerna det vill säga, som eh, gör, genomför dessa massakrer och sedan inte mm. kan ta avstånd från massakerna de gör, mm. och från folkmorden och annat elände, de gör, andra brott de gör. Det för oss är väldigt problematiskt. och Därför har vi stoppat de samarbetena tills åtminstone när folkmordet är över. Mm. och där, Därefter får vi bedöma hur vi gör. Mm. Det är den, det är den ställningstagandet Islamakademin har gjort, i alla mm. fall och jag själv. Mm. Ja. Uh, det var det, det. Det var, det var bra frågor. Det tyckte det var, jag. Jag tyckte och... de var bra. Men jag tycker fortfarande att det är viktigt att vi gör det på vår plats. Ja, för att de här frågorna de, alltså de behöver sitt rättvisa ljus. Ja. Annars, så bli, annars så blir det... Man kan göra detta till vad som helst Och Jag förstår jag. ju såklart som journalister som ska skriva en artikel på så, så många ord eller tecken att man inte kan få med allt. Men ja. det är viktigt att vi ger ja. allt. Hela sen, för, sen för människor eh, själva mm bedöma utifrån Precis. det vi säger om journalisterna gör ett hederligt jobb i att presentera mm. och representera det som vi har sagt. Mm. Mm. Okay? 100% procent. Så med det sagt, dagens avsnitt för av islamologiskt går mot sitt ände. Jag vill ytterligare en gång påminna om att fortsätta att sprida vår kanal genom att prenumerera, eh, like kommentera och dela så att vi kan fortsätta med detta arbetet framåt. Yes. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum rahmatullahi wa barakatuh.